Tjena allihopa, hej, jag är glad att du är tillbaka idag. Så idag ska vi titta på TikTok. Så om Jönja ett gull, så idag ska vi titta på hans TikTok-videor. Okej. Glöm inte följa mig, jag fick upp det video, glöm inte följa mig från Hamoud107 och glöm inte subscriba till mig också. Så det här är allt i min video. Så nu ska vi prova titta på Jönja ett gull. Så om ni är redo ska titta, så nu kör vi. ここが高知 PS 部にじゃあここが高知 PS 部にじゃあここが高知 PS 部にだ僕がコーチピアスムニだ。僕がコーチピアスムニだ。僕がコーチピアスムニだ。僕がコーチピアスムニだ。僕がコーチピアスムニ。3、2、1。僕がコーチピアスムニだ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 。ボコヨーグルトストロー3、2、1。おおレディゴー。ボコがコーチピアスムニーだ。僕がコーチピアスムニだ。僕がコーチホーレディゴーワンピースを手に入れそう。ああ、そうじゃないよ。俺は海賊王になる。ワンピースを手に入れそう。ああ、そうじゃないよ。僕がコーチピアスムニだ。僕が
コチピアスムニダ。ボコガコチピアスムニダ。ボコガシ。Two, one. ボコガセ。セ。ボコガコチピアスムニダ。ボコガコチピアスムニダ。おお。オレンジバルーン3 2 1。オレンジボコガコチピアスムニダ。ボコゴールドロジャーだ。違う。俺はボコがコーチピアスムニだ。ボコがコーチピアスムニだ。ボコボコがコーチピアスムニダ。ボコがコーチピアスムニダ。ボコがコーチ3 2 1。ボコがレディゴー。ボコがコーチピアスムニダ。フォーレディゴー。ボコがコーチピアスムニダ。おお。ボコがボコがコーチピアスムニダ。Позволь проводить тебя в более подобающее место, а именно в канаву. One Piece は実在する。Let's go, Shinpo Jinpo, Babetsuki, Babetsuki. One Piece.Let me go! Shinpo Jinpo Babetsuki! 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 Shinpo Jinpo Babetsuki! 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 Shinpo Jinpo Babetsuki! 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 Shinpo Jinpo Babetsuki! 3 2 1. Okej, tack för videon. Om jag har gjort den där Junia, den där bästa videon i världen, så också jag har den där. Så tack för videon. Så glöm inte att följa 84. Och glöm inte. Glöm inte subscriba för din prenumeranter. Prenumeranter, så jag fick 40, så hoppas du prenumererar mig, så glöm inte subscribe och likea, så ha en bra dag.